Hörni, Gunilla och Monica. Vi har mycket med själva ledet. När fyllde ni år? Okej. Vad är det för dag idag? Och då är hur många dagar, många gånger ska ni sova innan det blir födelsedag alltså? För de dagarna är inte fullbetalade. Two slips. I believe you speak some English last time we had a conversation. Seven, det är 7, va? Eight. We will be 8 on Monday. Kan ni? Ni kommer fylla 8 på måndag. Ja, men du, hur ska vi göra då? För att jag har ju köpt presenter till er. Vi ska öppna dem idag. Okej. Men du, jag har inte slagit in mina presenter. Gör det någonting? Nej, det gör inget. Du kan ta dem som de är. Ja. Vill du ha dem nu då? Nej, efter allihopa ätit klart. Who is this woman next to you here? Vem är den här kvinnan som sitter och äter här? My name is Louise. My name is Louise. Is she your mother? Yes. Yes. She is beautiful. Is she beautiful? Yes. Är hon inte lite sträng ibland? No. Är hon snäll hela tiden? Yes. Det är nästan omöjligt. I så fall är hon ju perfekt. Ja. Är det perfekta mamman? Ja. Och de här andra människorna då, vad heter de? Ja. Vad heter han som sitter bredvid? My name is Björn. Ja, men och Björn här. Detta är alltså Björn. Han som äter och dricker öl. Vackert namn du har. Ja. Vem är det sen som sitter bredvid dig? Amanda. Matilda. Matilda. Och sen har vi en av tvillingarna. Nej. Fredrik, va? Och sen har vi en av tvillingarna. Och bredvid har vi en annan vacker dam. Madeleine och hennes make och dotter Jakob. Du har någonting på ryggen. Vad är det för någonting? Skar. Ja. Mia. Mia. Alea. Och jag glömde vad det heter. Anton. Yes. Mona. Mona is Louise's mother. Correct? Yeah. Oh, your name is Susan. I'm doing a recording for my partner. And we have a Karin with a group of children. She's sticking her tongue out. What is your name? Do you speak English? Tell you. Ebba. Ebba, we've met before. Ebba. Ebba. And your sister? May. Gustav, my favorite accountant. And John, he's my workshop manager. Safety inspector. He's a bit anal when it comes to straight steel sheets. I've actually found out what that material is. It's SG4/GP, general purpose. It's mild steel sheets, delivered to Saab in 1954. Kaisen, my favorite sister, she's actually changed a lot over the last year. I mean, mentally, not physically. Lisa. She's among the Johns Hagen, she's the most sane one.
It's not really a compliment though. Klaus is holding up the lower end, and a very nice man. His name is Rolf. Roffe. Over and out. Hello. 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 This is a short message to Bev. It's a sort of my family.